sen förra året. Mm. Alltså vi har varit vänner så länge, så det har alltid varit mina rätt. Och sen kan man känna att hänga lite så fort. Yo! Fan vad kallt du har på ditt rum. Lite lugnt. Gött eller? Fan vi vaknade på soffan 3:30. Ja. Alla hade gått och lagt sig. Du låg och sov på soffan. Jag tror det var gött att bädda 3:30. Nej. Inte bara den där. Och sov jag på soffan till 4:00 i det. Jalla. Hej Marcus. Habba babba. Tja. Häng med in och köp lite liftkort. Helt enkelt. Grabbarna drinking team. Fett. Du får väl fortsätta upp i backen sen. Ja, vi återkommer. Säg förlåt. Jag glömde att låsa. Nej, man kan öppna den. Alltså, glömde du inte? Get your shit together. Vante. Yes. Fan vad fin det var nu. Tjena Mackan. Tjena. Vad smuttade du på? Kir. En flaska kir. Jaha, var befinner vi oss? I härliga Härjedalen. Även mer specifikt Ramenberge. Ramis. A.k.a. Jofas place. Vad tycker du än så länge, Jofa? Jo, men mycket fina backar alltså. Jävligt mycket bättre för det här än vad det var i Åre. Nej, nu ska jag inte säga. I Åre. Ja. Ja, det var faktiskt bra här alltså. Vad säger Rogge? Bra. Bra tryck i vintern. Ja, men det är bra. Det är bra. Nej, men alltså, det är väl bra med strupen och det är det som gäller idag. Det är bra väder för att klockan är 9 på morgonen. Så. Ja, vad är klockan? Exakt 10. Mackan har snart druckit upp en halv mint och snart har hon gått in på kiren. Alltså. Ja, men vi kör några åk. Peace. Häng med! Is it working? Does it work? Does it work? Testing? I don't know. Yeah? Let's do a backflip. Yeah. Jag filmar dig då. Let's get fucking crazy. Men
vad fan? Du får ju knyta fast myssen. Jag må ju leva. Nu mår vi. Ramla. Nej, snyggt. Man kan fattas någonting. Tack. Det fattas något. Vad är det för galning? Här är på mörda barnen. Ja, helt rätt. Vad fan gör du då? Lever upp till mitt rykte. Har du ont i knäna eller? Om du bettar med det. Alltså dubbel. Drinking fucking teen. The one and only. Jaha, här har vi då ett gäng sällsynta människor som tvingar sig själv till att åka längdskidor frivilligt. Då är det bättre att sitta i backen och dricka mynt. Mynt. Fy fan vad värdelöst. Från norren, ja. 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 De är uppe och ställer till det på berget, ja. Så att säga. Fjället. Men hallå, vad blir det för käk snart då? Ja, det blir bump. Bump. Nej, det blir en sallad. Det enda man ser är ju Marcus sitter där med sitt jävla kid. Sitter och äter gotta. Men det är konstigt att han inte har druckit upp den här jäveln. Ja. Det har ju inte ens gått halva än. Men det är ju bra att han switchar i alla fall. Han varvar. Annars blir hjärnan helt lock. Annars blir han ju bränd. Ja. Vi drar ner och käkar. Käkar lite pasta carbonara. Sen blir det tävling. Eller bolognese. Hoppas det finns bolognese eller köttbullar med mos. Vad är det för tävling då, Jopa? Det är lite jobsters. Här kommer han. Nu. Switch. Coming in. Ja, men det där kan ju Marcus också. Ja, det är Ayole Key Route. Lugn. Nu har du kommit in i ett annat stadie här. Ja. Det är dags att tagga ner. Nej. Tagga upp. Bara nästa steg. Han har i alla fall lite tänkt att han går och hämtar stenen. Men det är bra, nu rullar han ner igen. Vätskepaus. Riktigt fylla på med vätskåg efter det här. Fy fan. Linda, fyller år. Mm. Känns det? Det känns bra. Jag fick en happy... Jag saknade mitt ljus i min burgare som jag krävde, men jag fick det inte. Quinga, full som vanligt. Full som vanligt? Nej, första bärsen. Ja. Första bärsen.
Men inte sista, inte sista. Skål då, kompisar. Patrik Isaksson, Jofa. Nu eller? Ja, vi käkar chips. Ja, men nu mår du ju gött ju.
Jag var svinga. Ja. Ja, jag hade ingen telefon kvar här i stugan. Jo, jag la din telefon i din bröstficka på västen. Tog man uret så kollade man. Vaknade man till vid strax efter sex så tänkte man, ska man vandra mot Hamra? Kanske. Gick man in, spottade lite handpate, tog ett glas vatten. Nej, gjorde jag inte. Men fram med chipspåsen så tänkte man, nej, trycker lite av det här så låter grabbarna komma hem istället. Njuter vi av kvällen. Adam och Martin är på väg hit nu. Ja. Vi ses när de kommer. Ja, men jag vill käka upp den snälla chipsen då. Ja, vi kör då. Hej då. Tja! Woo! Söndagsångest. God morgon. Jag kan inte ens kolla i kameran. Men jag går för röda. Ja, men det är gött. Jag drar till duschen. Duscha, kom tillbaka som en ny man. Ja. Ses vi sen. Hej. Hej. Lökarna. Fan alltså. Jag skickade ju... Fan, kom inte att snö. Jag skickade ju snäven till Hanna. Åh, fan Martin! Fan, vad kallt det var i Martin. Hej. God morgon. God morgon. Du har väl städat, de gästerna har kommit. Ja, gott. Du, längre upp. Oj, vilken höst igår. Nej, jag vet inte. Okej. För när var det där då? Matt. Legend, det var igår, Macke. Var det innan grogen? Nej, efter. Jag hoppar ju ut. Macke hoppar ut. Hoppar du ur bilen och så blev det så. Ja, just det. Utanför. Ja, det är väl glasen för mig. Ja, just det. Så är det. Vi lär väl stanna då. Det är bra, Adam. Fy fan. Jävla dåre. Marcus var ju fullare än någonsin i år. Aldrig sett det. Det var kul att se. Nej, det var inte kul att se. Han tog ju för fan kroka till en ny nivå. Ja, krokar du på någon? Va? Du tog kroka till en ny nivå på krogen igår. Kroka? Ja, så här på brud. Nej. Har du inte ätit så här? Nej, gjorde du det här? Gjorde du det här? Tog du upp dem så här? Så du dansade med här och så här. Jag har ingen aning vad jag gjort igår. Det var jävligt mäktigt. Ja. Jag har ännu ångest, men jag kommer absolut inte ihåg vad jag gjorde. Hur gör ni? Ja. Ganska tom på ord idag, men det var ju kul igår i alla fall. Ja, men det är kul. Det är kul att må dåligt ibland. Ja, men jag mår bra nu, nästan. Men... bara nästan. Ja, Jofa. Ska ni dra hem till Östersund nu? Ja. Ska ni inte med ut på fjäll? Nej, vi orkar inte. Det är för dåligt. Trots att man var nykter igår så känns det inte så. Man blir bakis och hänger med folk som är bakis. Ja. Nej, låt det ligga där. Men det var trevligt att du kom, Jofa. Vad trevligt att komma. Det var ju fint väder i alla fall. Ja, det fick vi. Ja, vi ses väl igen i... Åre. Åre. The Sessions. Hej då. Ciao. Ja, men tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Ses nästa.